Hur ser det ut? Bara en liten shoutout. Ni kan följa Nora 135. Det är en jättegullig här liten tjej som gillar smink så. Och hon är jättegullig så. Och jag tycker hon är jättebra. Och ni kan följa henne så länge. Studien. Men hon snillar den här videon tills nästa. Och kommentera videoförslag. Hejdå!